Välkommen till Vargunda Bygghandel, och pratar med Johanna. Ja, en sticksåg. Ja, ett ögonblick. Martin, ja. Har du några sticksågar på lager? Ja, vi har en begagnad. Är den här Idol 2015? Ja. Ja. Exakt. Ja, bra, då tar vi den. Ja, det fanns en kvar. Martin springer och hämtar den, ja. Så, tack. Tack, tack så mycket. Tack, hej. It takes two, baby. It takes two, baby. Just me and you. Ooh, ooh, ooh. You know it takes two.